Vi kommer hämta mer, så vi kommer att släppa in fler. Jag tror det. Jag dokumenterar här. Jag släpper i här. Om du tar bort den så har vi mycket kvar. Försöker forma ligga så att de ligger då i en... Ja, precis. Så att du, när du, för det vill du få ner så fort som möjligt, va? Liksom så. Nej, kolla. Det här är som posten ligger i paketet. Eller hur? Ja, det är så. Lina får flytta sig. Jag går i nacka. Och jag går här. Så ja, du formar handen. Tryck hårt, hårt. Spännen. Så. Men nu ska du få ner den där i också. Kan du vinkla handen så nu? Kan du göra det? Kommer du få ner den där inne då? Så. Det gör det. Gud! Båda två, ska vi köra båda? Det kommer bli brunt. Läppa, läppa. Säg ju nu. Oh yeah! Sex stycken. Från fem. Vilken skillnad. Det är säkert en decimeter i höjdskillnaden. Ska vi se hur mycket som är kvar? Vi kan se hur mycket som skiljer sig i mängd. Ja, det hängde in i...